Att vi kan ju ha sån pass tur också att folk har börjat här borta, sen så ångrar de sig helt enkelt. Sen så istället för att köra dem vidare. Och det var ju stoppa in örat där på andra sidan. Sorry? Stoppa in örat där, det sticker ut där. Vi filmar här, vet du. Vi ska försöka se lite normalt. Hultajon är det. Den där är dessvärre lite. Han trodde det var ett munspel.